Hej på er! Idag så ska vi prata om någonting som är väldigt viktigt för mig, otroligt viktigt för mig, livsavgörande för mig ska jag vilja påstå. Och det är någonting som jag skriver väldigt mycket om på min blogg, pratar om i min podd, och det är ju nämligen det här med min nykterhet. Jag har varit nykter i 8 års tid. Jag vet, det låter helt galet. Alltså jag blev nykter när jag var 20 år. För när jag började dricka väldigt tidigt, jag drack första gången när jag var 10 år, väldigt alldeles för tidigt, så märkte jag ganska snabbt att jag reagerade väldigt annorlunda än vad mina kompisar gjorde när vi drack. Och när vi gick i högstadiet och vi hade flera äldre kompisar och deras stora syskon eller föräldrar, så hade vi ett gäng som köpte ut alkohol till oss, som gjorde att vi kunde festa liksom, alltså, flera helger i månaden. Och det gjorde att vi drack mer och mer, och det gjorde att jag blev fullare och fullare för att vi hade mer sprit att dricka. Och det sättet vi märkte att jag reagerade annorlunda med mina kompisar, det var på att jag däckade liksom inte, jag spydde inte när jag blev för full, eller jag slutade inte dricka när jag märkte att nu börjar jag bli för full. Utan för mig så, jag ville bara ha mer och mer när jag väl hade börjat dricka. Jag hade inte den här gränsen, den här spärren, utan jag drack mer och mer, jag blev fullast på festen, jag gjorde saker, jag ångrade dagen efter, men jag var liksom inte mig själv. Och det fick ju väldigt mycket konsekvenser såklart. Och jag tror att om inte jag hade liksom druckit så mycket eller haft tillgång till alkohol så tidigt, så hade jag ju sluppit väldigt många jobbiga grejer som jag har varit med om. Och därför tycker jag att det är extremt viktigt att man inte köper ut minderåriga. Och för mig, jag har aldrig gjort det, jag kommer aldrig göra det, det kan jag svära på. Och därför tycker jag att det är så superbra av Systembolaget att de tar sitt ansvar och skapar det här filtret som gör att det blir lite lättare att säga nej. För det är som med allt annat, det är svårt att säga nej. Man vill vara en schysst person. Det vill ju de andra flesta. Så att när någon frågar, någon lillesyster eller lillebrorsa eller kusin eller granne eller vad det kan vara, så ta till det här filtret om ni har svårt att säga nej bara så här. Jag ska prova det här så ska vi se hur det känns. Nej, jag kommer inte att köpa ut till minderåriga. Okej, kolla. Nej, jag kommer inte att köpa ut till minderåriga. Ja, men det är ju faktiskt, det blir lite kul. Men det här är ju såklart, det är ett allvarligt ämne. Men man vill ju ändå bemöta de som frågar på deras språk på något sätt. Jag menar, minderåriga, man hänger på Snapchat, man gör roliga filter. Så jag tycker att det är en väldigt bra grej. Bad news filter, jag skulle ändå säga att det är good news. För att köpa ut till någon kommer aldrig att leda till någonting positivt, det kan jag lova. Speciellt nu innan sommaren, eller under sommaren generellt. Alltså det är snart skolavslutning, det är midsommar, det är sommarfester. Vi har liksom en stor festperiod framför oss, där framförallt unga vill leva loppan. Och jag tycker att vi som är över 20 år tillsammans bestämmer oss för att vi inte ska köpa ut. Och låta de unga få njuta av livet utan alkohol. Och ha en härlig sommar där ingen behöver göra saker man skäms över. Jag önskar verkligen att jag inte hade börjat dricka så himla tidigt, utan att jag väntade tills jag var 18 och 20 år innan jag började dricka och köpa alkohol själv. Jag vill tacka igen till Systembolaget för dels det här samarbetet, men också för att de tar sitt ansvar. Det här är superviktigt. Jag hoppas att ni alla får en underbar sommar såklart, och att ni tar lugnt och tar hand om er själva. Hejdå!